Du ska alldeles strax få se en demonstration där jag visar hur man gör för att sträcka upp papper. Men innan dess, för jag glömmer ta upp det i videon, så ska jag berätta varför vi gör det. Det är nämligen så här att om du tar ditt akvarellpapper, börjar måla på det och sen låter det torka, så kommer det att bli buckligt. Och det beror på att pappret sväller när vi lägger på vatten, alltså det blir större. Och sen när det krymper ihop och torkar igen, det är då det blir knöligt. Så för att förhindra det så tejpar vi upp pappret. Men vi ska alltså inte tejpa upp det torra pappret, utan först behöver du blötlägga och svälla det så att det blir så stort som möjligt. Och när det är blött, medan det är blött, det är då vi tejpar fast det med den här starka bruna klisterremsan som jag kommer visa. Och så får det sitta där, vi trycker till den här tejpen ordentligt och så låter vi pappret torka. Och då blir det spänt som en trumhinna när det krymper ihop. Jag sträcker också upp pappret på en bräda för att få ett stabilare underlag. Videon som jag ska visa sen, den är tagen från en föreläsning om hur man målar flödigt måleri. Och då kan vi vilja ha något mer stabilt än bara pappret, så att vi kan luta brädan fram och tillbaka och få färgen att rinna omkring. Jag använder själv plywood som jag har sågat till från en större bräda som jag köpt på Byggmax. Funkar väldigt bra. Och vi sträcker alltid upp papper som har standardvikten 300 gram per kvadratmeter. Väger det mer än 400 gram, då behöver du inte nödvändigtvis sträcka upp det. Det beror lite på vad du ska göra. Det finns några alternativ om du inte vill hålla på med den här proceduren, för det tar ändå en liten stund. Du kan använda papper som är ännu tjockare, alltså mellan 400 och 650 gram. Då behöver du inte sträcka upp det. Det kommer inte att buckla sig helt enkelt, men det kostar lite mer. Och alltså, även om det är ett tjockt papper så kan det vara svårt om du ska måla med flödig teknik till exempel att valla runt det och vicka på den sådär. Så då tycker jag att brädan är väldigt skön. Ett annat alternativ som jag rekommenderar till nybörjare faktiskt, det är ett sånt här akvarellblock som du ser till vänster. Det som är så fiffigt med de här, det är att de är limmade på alla 4 sidor. Så det du gör med ett sånt här block, det är att du öppnar det och så målar du på pappret direkt i blocket. Du gör din målning och så låter du den torka där. Först när målningen är torr, då för du in kniven. Du ser på bilden här så är det ett hörn som är lite öppet. Du för in kniven där och så skär du loss arket. Så du målar alltså direkt i blocket, och eftersom alla pappren är limmade så kommer inte pappret att röra sig och det kommer inte att bli några klor. Inom parentes så har jag också skrivit canvas med akvarellgrund. Det här är ingenting jag har provat, men jag tänkte om du stöter på det så vet jag i alla fall att det finns, och det är ingenting som jag kan rekommendera. Jag vet inte hur det går till. Men du kan alltså köpa en canvas som man normalt målar akryl eller oljefärg på. Och sen stryker du på en grundfärg som är som en pappersmassa, alltså samma som i akvarellpapper. Och så låter du den torka och sen kan du måla ovanpå den där. Som sagt, jag har inte provat, men jag ska väl se till att beställa en sån här burk och testa det någon dag. I videon som kommer här så kommer jag använda det här pappret. Det är märket Hanymühle och den heter Collection. Vikten är 300 gram, standard för akvarellpapper. Den här är hot pressed, alltså den är slät. Och sen har vi 100% bomull. Jag väljer alltid 100% bomull. Mold made betyder att den är gjord i en maskin helt enkelt. Här har vi en målning som jag är nästan klar med. Jag ska teckna lite grann på den, men jag tänkte ändå att vi kunde använda den som demonstration idag. När pappret har varit uppsträckt så här, det här är ju klisterremsor, alltså en papperstejp. En papperstejp kanske låter klen, men den är super stark. Och därför kan jag inte ta loss den här tejpen, utan jag behöver skära loss den. Och det är då jag använder en skalpell, pappersskalpell eller något sånt där. Se till att vara ren om händerna om du behöver lägga den på. Du vill inte ha något fett där. Och så får jag skära innanför tejpen helt enkelt. Och jag brukar göra så att jag skär loss hela målningen. Även om jag ser någonting som jag skulle vilja ta bort längre fram, alltså beskära bort. Så skär jag ut hela så att jag har lite utrymme ifall jag vill sätta på en passepartout till exempel. Så att det finns några extra millimeter.
Och som du ser, den här plattan är inte helt plan längre. Det är ju trä, så den suger också åt sig lite vatten. Och kan slå sig lite grann. Jag har provat MDF också, men den jag har är väldigt tung. Men det funkar också. Det behöver vara en porös yta när vi använder klisterremsor för att den fäster inte på plast och akryl. Så, där har vi den lilla som jag ska fortsätta på sen. Lägger den åt sidan. Och sen river jag bort resterna. Nu sitter det pappersrester kvar här och jag brukar låta dem sitta väldigt länge. Det bygger upp sig så här. Det gör ingenting för att jag tycker faktiskt att fästet blir bättre. Men förr eller senare så vill jag ta bort det här och då blötlägger jag. Ta en svamp, blötlägger, låt det ligga en halvtimme kanske och sen tar jag en fönsterskrapa och tar bort de här resterna. Men just nu så bryr jag mig inte om det. Nu ska vi montera ett nytt papper. När jag köper papper så kommer de i såna här stora ark. De är 56 gånger 76 cm, så de är jättestora. Och jag målar ibland på dem i den storleken, men ofta så skär jag till dem. Det här pappret är ett slättpapper. Det är varmpressat satängfinish och då blir det så här slätt och fint. I mina tidigare kurser så använder jag ett papper som har en mer skrovlig yta. Det är ett kallpressat fin. Och det här skrovliga pappret är från ett märke som heter Saunders Waterford. Och det har råkat bli så att det här släta pappret är av märket Hahnemühle. Båda märkena är bra. Jag skulle säga att jag föredrar Saunders Waterford. Men det här pappret var det som de hade på den lokala färgaffären. Och det funkar jättebra. Det är lätt att sträcka upp och sådär. Så vi kör på det. Och sen vill jag ha den här släta ytan nu när jag målar flödigt. Jag tycker att det är lite lättare, lite roligare faktiskt, att få färgen att rinna omkring när pappret är slätt. Men det är en hårfin skillnad. Har du bara sånt där skrovligt papper så går det jättebra att använda det också. Här är lite restbitar. Ska vi se om vi har någon. Alltså när jag väljer pappersstorlek så behöver jag ju ha så att den här tejpen får plats. Så halva av de här 4-5 cm behöver vara inne på pappret. Så den här är lite stor. Den där är lite liten, men den får duga eftersom jag hade den färdigt. Och hade jag varit duktig här nu så hade jag gjort en liten prick. Jag brukar göra en prick. Jo, men där är en prick. Bra. En liten färgpenna har jag gjort en prick med för att jag ska veta vad som är baksidan på pappret. Du kan måla på båda, men framsidan är lite bättre, tycker jag. Och oftast när jag skissar och målar, alltså den här högen som jag har jag målat på ena sidan och jag planerar liksom att måla på andra sidan också. Nu ska vi sträcka upp det här pappret. Anledningen att vi gör det är ju för att vi inte vill ha ett skrynkligt papper när vi har målat klart. Skrynkligt blir det ju när det krymper ihop igen. När det är blött så sväller pappret, det blir större och det ligger plant och fint så länge det är blött. Men det är när det torkar och krymper ihop igen som det blir skrynkligt, ungefär som med kläder. Så därför vill vi blötlägga den här så att den sväller. Tejpa upp den, tejpa fast den medan den är uppsvälld. Så att den sen torkar plant och stramt. Så det första vi ska göra är att ha på vatten här. Då kan du antingen ta rent vatten ur en burk eller bara spraya på. Rejält med vatten. Stryker ut det, se till att du får det ända ut i kanterna. Nu är det så här, det finns jättemånga olika sätt att sträcka upp sitt papper på. Ibland så lägger jag det här i en balja så att det får suga åt sig. Det beror lite på hur torrt det är i luften runt omkring. Men själva syftet är att pappret ska bli så uppsvällt som det bara går. Så när jag låter det här ligga nu så kommer jag se om några minuter att det börjar buckla sig lite. Då vet man att det
sträcks upp. Så nu kommer jag klippa lite i videon. Kommer ta en liten paus, gå och sätta på lite kaffe medan det här sväller. Och hela tiden har jag koll för att det brukar kunna torka lite i kanterna och då kan jag gå hit och bara swisha på lite mer vatten. Jag kan se nu när jag håller på här, det har gått några minuter bara, men det börjar liksom att bucklas upp här i mitten, då lyfter jag det. Bara rulla omkring det lite. Man kan också blöta på baksidan, det gör jag ibland. Nu var det lite blött i kanterna tror jag. Nu när jag spelar in där så står jag faktiskt inte i min ateljé. För normalt sett så brukar jag lägga ut den här på mitt skrivbord så att det liksom får ligga och svälla upp. Men det är höst och flugorna håller på att flytta in. Så det var helt omöjligt att spela in ljud där uppe. Så därför är jag nere på nedervåningen och spelar in. Så då får jag liksom tänka om lite grann. Nu ser jag att det blev ojämnt. Det är blötare i kanterna. Det har liksom läckt in här så jag tänker faktiskt spraya baksidan också och låta det sjunka in lite till. Medan det gör det så tänkte jag förklara om vad som är så speciellt med akvarellpappret. Det är gjort av bomullsfiber. Bomullsfiber är starkt, det är syrafritt, det tål mycket vatten, det tål mycket stryk helt enkelt. Och eftersom det är syrafritt så kommer det inte att bryta ner målningen utan det håller i hundratals år om du vill det. Men så finns det också en till ingrediens i det här pappret. Förutom katthår, kan vi se, så är det behandlat med ett lim inuti pappret och uppe på. Ofta så består limmet av gelatin. Och det finns där därför att när vi lägger på färgen så vill jag att den ska stanna där. Det ska liksom inte glida omkring om vi inte ber den att göra det. Så för att få ett bra glid så lägger man på gelatinet. Ett bra glid, man får bättre färgfäste, färgerna blir klara och tydliga och målar du på ett torrt papper till exempel så får du skarpa kanter där du lägger på färgen, alltså det flyter inte ut. Och den här effekten tappar du om du köper ett papper som är av billig kvalitet. Så det bästa alltså för att säkra att det är bra kvalitet på pappret tycker jag är att du tittar efter att det står 100% bomull på förpackningen. För de bästa akvarellpapperna, eller alla akvarellpapper jag har provat som är riktigt bra, är gjorda av just bomull. Står det ingenting på så är det oftast någonting helt annat. Då är det cellulosa, alltså samma fibrer som är i kopieringspapper. Och det vet vi ju, alltså det tål ju inte vatten helt enkelt. Så, nu ska vi riva till remsor. Och nu har jag ett väldigt snett papper här, det är lite typiskt mig. Jag mäter inte så mycket, men vi tar långsidorna. Och kortsidorna. Och på den här tejpen nu så är det en glansig sida och det här limmet där. Så om jag har den minsta fukt, alltså vatten eller svett, så aktiveras det här limmet och det blir jättejobbigt. Så försök att inte få den minsta droppe vatten på den här. Om du ska köpa en sån här så googla på klisterremsa så kommer du rätt. Det vi ska göra är att fukta det här så att det blir till en tejp. Och nu har den här sjunkit ner, den ligger platt. Förutom allt bröte som jag har under där. Så jag ska ta upp min bräda igen. Nu, jag upptäckte att jag hade en målning på baksidan som inte var riktigt klar. Så ta en handduk som skydd. Så lägger vi på den där. När jag sträcker upp papper, alltså jag har ju massor med såna här plywoodpannåer. Så jag sträcker ju flera stycken åt gången så att det är preppat och klart. För när jag väl har sträckt upp det så gör det ingenting om det blir liggande. Några dagar eller några veckor. Så, nu ser jag att pappret ligger fint. Det är liksom inga... Alltså hade du sett såna här bucklor så skulle du naturligtvis ha rättat ut dem. Nu hade vi inga såna. Nu finns det några alternativ beroende på vilken bräda du har. Har du en ny bräda så skulle jag rekommendera att du tar en av dina långa remsor.
limsidan neråt. Doppar i vatten. Och så snabbt på. Täck halva pappret. Och nu skulle jag haft den där rena handduken som jag redan har använt. Då tar vi lite. Det kommer bli lite limrester här. Trycker inifrån och ut. Oj. Plywoodskivan har jag köpt på Byggmax förresten. Sågar upp i flera. Trycker inifrån och ut så att den sitter ordentligt. Men jag tycker att det kan bli lite plaskigt när jag har mycket vatten. Det finns också en risk för att tejpen lossnar. Så därför använder jag ibland den här metoden. Sprayar vatten på svampen. Tar min tejp och bara lätt fuktar den. Då blir den klistrig. Och det blir liksom mycket mindre sull då. Se till att trycka till. Så det här med att sträcka upp papper det är inte helt lätt första gångerna. Du behöver liksom testa vad som funkar med ditt papper, med ditt underlag. Och bara få in känslan på vad som är lagom mycket vatten. Och jag ska visa alldeles strax vad som händer när det lossnar. För ibland händer det att tejpen lossnar och då har man gjort någonting fel, så får man liksom ta och felsöka det. Kolla att det inte är några luftglipor här närmast. Utan att det sitter hårt och spänt. Så nu kan jag antingen låta den här ligga till nästa dag och börja måla. Eller så kan jag vänta tills den har torkat på ytan och sen börja måla. Det är egentligen det bästa läget, att ha torkat på ytan men fortfarande fuktigt inuti. För då får jag mycket tid på mig att måla till exempel vått i vått. Målningen kommer inte torka lika fort. Så jag ställer den åt sidan så att jag har den klar. Här är en målning jag håller på med där tejpen har lossnat. Och i det här fallet så har den lossnat på brädan och inte på pappret. Och det här beror på att jag har en ny bräda där det inte fäster lika bra. Och jag använder den här svampen för att stryka vatten på tejpen. Och det räckte inte. Så det jag gjorde på kortsidorna här, det var att jag använde lite mer vatten för att få bättre fäste. Så om tejpen lossnar från underlaget, kontrollera om du behöver mer eller mindre vatten på tejpen. Kolla också så att det inte är en tät yta. Glas, plast eller liknande funkar inte, utan det behöver vara någon form av trä. Är det så att tejpen lossnar från pappret så kan det vara att du inte har tryckt till ordentligt. Det kan också vara att tejpen är klen. Jag har provat vit tejp, det funkar absolut inte. Jag har provat en smalare tejp, det funkar inte heller. Alltså de är för klena. Det behöver vara bra bredd på den. Och den här bruna är jättebra. Så tryck till, torka alltid bort överflödigt vatten så att det inte rinner omkring här. Utan det ska vara hyfsat torrt när du är klar.